det är många saker man gör som man kanske inte skulle göra frivilligt. Men nu är det här ett yrke och vi skulle ta den här bilden och vi hade ett överkört rådjur som var dött. Och då var det ju mycket enklare. Visst måste man stålsätta sig för att göra vissa saker.